Bart längst vänsterkanten. Skog står lite avvaktande och försöker hitta en lucka. Kommer nyförvärvet Mai Kadowaki. Vänder och vrider Kadowaki, ja, snabba fötter. Tjusigt, hittar också in till Seger. Caroline Seger, ska hon göra det då kanske? Ja, det är nära. Jag kliver igenom andra upp, men hade Anna Dotter hållit lite längre i den där tröjan så hade det nog sett annorlunda ut. Här istället då Kadowaki som sätter full fart framåt, kommer förbi både en och två spelare och slår en väldigt bra mål. Sofie Bredgård, ska vi göra 2-1? Seger får in den där bollen och det är farligt, farligt. Skog som tar i för kung och fosterland men lyckas inte hålla ner bollen under ribban. Full fart som gäller framåt. 3-1 i baken eller kvitteringschans. Det är det valet man står emellan och får se bara hur länge man vågar vänta innan man flyttar upp allting egentligen för att försöka trycka in 2-2. Rolig spelare Kadowaki, man ser den i action här ute på planen, så tycker jag bara att hennes kvickhet och snabbhet runt bollen är så läcker att följa, så att det, du var inne på det tidigare, vilken värvning de har gjort. Ja, lyckas också få med sig en hörna Kadowaki. Ny bra hörna och där kommer det på nytt och återigen så står hon helt omarkerad. Gudrun Arnardotter gör sitt andra mål i matchen och ser till att sätta ännu en spik i den kista som är Bromma. Som Gina Schmemelski och Tigan Micka, Bianca Schmidt. Olivia, du hade en liten annan position i alla fall första delen av matchen. Hur var det och var det utmanande? Ja, alltså det är klart det är inte...